Det är en superviktig fråga och det finns faktiskt engagemang. Så att bara för att det inte finns föreningar och den strukturen som vi är vana vid så betyder det inte att det inte finns drivkrafter, föreningsintressen eller liksom engagemang på orten. Men det handlar ju om att jobba tillsammans med de människorna som finns där, fråga vad de vill och göra det på deras villkor. Och liksom släppa systemen, gå utanför boxen och våga göra det på ett nytt sätt. Vi måste kroka arm och vi måste våga tänka att vi inte själva sitter på lösningen. Vi måste liksom göra det tillsammans och fråga människor på plats. Vad är det du vill göra? Hur kan vi skapa underlätta? Hur kan du göra det själv? Jag tror att vi gärna vill komma med svaren. För vi känner ett stort ansvar. Men där tappar vi också engagemanget. För vi tänker att det är någon utifrån ska komma och fixa det. Det är det inte. Utan människor kan fixa och bry sig om sin egen tid och sin plats och sina barn och sin framtid.